Ska du prata nu Romy? Honey. Ja, du är med. Nej. Kommer du inte kaffe? Jag kommer att gå in. Han är helt... Var är vi nu? Hej, välkommen. Det blir en timme till oss. Nej, typ som små klyftor och ögon. Det är inte siffror eller? Jag tror olika håll. Texten kan jag så, men den kan jag så. Den här bilden. Nej, det är som filmgrej. Ska det på något mer på de här, eller? Choklad. Det är jag vill ha. Vad är det som låter? Barn.